Ja, nu står jag på den kända stranden som man sett på flera filmer. Exactomento, det är Miami Beach. Och det är den 19 februari och jag anlände hit igår kväll efter kryssningen. Ja, det ser då inte lockande ut att bada nu. För februari i Miami är inte speciellt varmt. Men solstolarna är utplacerade. Så det förväntar nog att soltokiga ska hitta ner till stranden. Och badvakterna är på plats. Och längs med stranden går en promenad och cykelväg. Miami Beach är hela 23 kilometer lång och delas i södra, mellan och norra Miami Beach. 42 kvarteret ligger i Middle Beach och området sträcker sig nästan 200 kvarter. Miami Beach ligger på en konstgjord ö och barriär längs Atlantkusten och själva staden Miami Beach är 15 kilometer lång. I kanalen hittade jag en båt som ser ut som en bil. Ja, ganska typiskt USA. Och väster om staden går kanalen med många broar som går över till Miami City. Och jag bor in till denna gata som är Collins Avenue. Och nu ska jag promenera norrut. Morgonen är lite sval så här i februari. Och här hittar jag en bar och då blir jag kaffesugen. Och en cappuccino går på 67 kronor. Och efter ett tag testar jag en Funky Buddha IPA-öl som går på 95 kronor. Ja, man upptäcker ganska fort att Miami är dyrt. Och här kommer Collins expressbuss som är gratis. Dessa bussar trafikerar Collins Avenue och finns i mellersta, norra och södra delen. Bussarna togs i drift 2014 och är inredda i 40-talsstil. Och jag lämnar bussen och fortsätter norrut till Ocean Park i Norrby. Och här står 2 motorcykelpoliser och han frågar om jag vill köpa motorcykeln. Det är nära till stranden, för Miami Beach är smal men lång. Det är tätt mellan strandens bakvaktarhytter och även polisen tittar till ibland. Här är rent och välordnat med en lång och fin strandpromenad.
Miami Beach har cirka 90 000 invånare och har en areal på 48,5 kvadratkilometer. Och ligger i sydöstra Florida, cirka 6 kilometer öster om grannstaden Miamis centrum. I Miami Beach finns flera av Amerikas mest framstående strandtillflykt. Och här kommer Petri körande med sopbilen. Här är det rent och ordning även på stranden. Staden grundades 1912 och är en av USAs mest kända badorter och känd för sina många hotell i art deco-stil. Och Amazon är ute och levererar paket. Längre upp i norra delen finns det flera stora hotell och skyskrapor. Mellan norra delen av mittersta och North Miami Beach är det glesare med höghus och aktiviteter. Miami och Miami Beach har inget speciellt att se. Vill man uppleva och se mer av Florida kan man ta sig lite längre norrut till Orlando och Fort Lauderdale. Nu börjar man känna sig hungrig och här ser jag stället var man kan hitta något att äta. Men det är dyrt. En pizza med en läsk går på $17 eller 183 kronor. Ja, det är någon slags marknad och här på gräsfältet är det fyllt med flygande drakar. Och mätt och belåten fortsätter jag att utforska staden. Och här står Trumps skyskrapor. Och innan dagen tar slut tar jag bussen in till Miami City. Och ändstationen för bussen ligger in till en park. Och här finns lösspringande höns och narkomaner. Så det är bättre att lämna området. Miami är den näst största staden i delstaten Florida med cirka 400 000 invånare efter Jacksonville. Och Miamis största etniska minoritetsgrupp är latinamerikaner. Cirka 29% av Miami-borna lever under fattigdomsgränsen, som utgörs av afroafrikaner från Karibien och från latinamerikanska länder. Detta gör Miami till en av USAs fattigaste städer.
Och här kommer jag in i Miamis centrum. In till centrum rinner Miami-floden med flera broar. Miami är inget speciellt, men det är kul att se och uppleva nya städer och ställen. Och här finns dyra restauranger och märkesbutiker och givetvis exklusiva bilar. Nu är det dags att lämna staden och ta buss 100 tillbaks till Miami Beach som går på $2 eller 21 kronor. Och jag hoppar av i South Beach som är den livligaste delen av Miami Beach. Jag står på Washington Avenue och i hörnet av Espanola Way. Och här finns massor av latinamerikanska restauranger och även spanska och italienska. Restaurangerna på denna gata har ett gemensamt, det är alla dyra. Och jag tar middagen på en lite billigare restaurang på Collins Avenue. Och en pasta bolognese med en öl går på 426 kronor. Som hittat, eller hur? Och jag pressar ner den dyra pastan med 4 kilometers promenad till hotellet på 43 gatan. Notebook är ett enkelt hotell som går på 650 kronor natten utan frukost. Och igår blev det en halvlång promenad. 19 842 steg och 11,1 kilometer. Till frukost blir det en ostsandwich med en juice som går på 172 kronor. Och sophanteringen är igång och på amerikanskt vis. Efter frukosten hämtar jag hyrbilen och kör söderut längs Highway 1 eller South Dixie Highway som den också heter.
och en kaffepaus. Men jag håller nog inte med att det är en crazy good coffee. Men lite mindre vattenskadat än som det brukar vara i USA. Och jag fortsätter söderut och kommer till södra Floridas träskområden. Parkeringshus för båtar i flera våningar. Och längre söderut kallas Highway 1 även för Overseas Highway. Och det är ett passande namn då vägen går över broar från ö till nästa ö. Delstaten Florida har totalt 20 miljoner invånare och den fjärde folkrikaste delstaten. Och nu börjar det vara dags för lunch. Och här kommer jag in i ett samhälle med en McDonalds som duger bra till lunch. Och en hamburgare med pommes och en läsk går på 80 kronor. Då vi var här när pojkarna var små stannade vi efter vägen och badade. Nu var sandstränderna bortbyggda. Och så kommer jag fram till dagens mål som är Key West, som ligger längst ut i en rad av en massa öar. Och färden har gått söderut och sedan sydvästerut längs en massa öar och broar. Från Miami Beach är det cirka 27 mil ner till Key West, som tar cirka 4 timmar utan stopp. Och Florida ligger längst ner i sydöstra hörnet i USA. Och Miami ligger på sydöstra sidan i delstaten. Och Miami Beach ligger som en smal lång remsa längst ut mot Atlanten. Och Miami City ligger 6 kilometer inåt landet från beachen. Och det är hit till denna gata de flesta turisterna kommer. Kön här är ingången till Hemingways hus och museum. Och kön till biljettluckan. Och det här är hans hus som är ett museum idag. Det är här Ernest Miller Hemingway satt och skrev sina böcker. Han var född 1899 i Illinois och dog 1961 i Idaho. Han var både författare och journalist och erhöll Nobelpriset i litteratur 1954.
Och man kan gå runt för sig själv eller med guidade turer för mer information om Hemingways och hans skrivande. Det är personal som sköter om huset och museet. Inne på gården finns en massa sextåiga katter i en vacker trädgård. Och i bokbutiken kan man köpa olika souvenirer och böcker han skrivit. Ja, det är nästan 40 år sedan jag var till Key West. Och här är lite svårt med parkeringar och kaféerna är fyllda av turister. Det här är sydligaste punkten på kontinentala USA. Härifrån är det 90 miles eller 144 kilometer till Kuba. Här köar man för att ta en selfies-foto på sig framför sydligaste punkten. Och så är det dags att börja köra tillbaks upp till Miami Beach. Highway 1 North, och det tar cirka 4 timmar utan stopp. Och Highway 1 norrut, som även kallas för Overseas Highway. Och jag närmar mig Miami och måste tanka fullt innan jag returnerar bilen. 87 oktan bensin går på 9,53 kronor per liter, omräknat från gallon. Då rullar Nissan igen och jag kommer in i Miami. Och bron över till Miami Beach. Och in i parkeringshuset för att returnera bilen. Och bilhyran för rätt in går på 1350 kronor. Och nu ut för att inta middagen. En liten halvpizza med en öl går på 365 kronor. Ny dag, och efter frukosten promenerar jag till södra Miami Beach. Och staden har kanaler med båttrafik. Och här kommer jag in till södra delen av staden, som är den livliga delen.
här går en hårklippning på $70 eller 750 kronor. Och en liten öl går på 108 kronor. Och här kan man hyra en Lamborghini för att styla lite. Och en timme kostar 4 000 kronor. Och ett dygn 11 000 kronor. Nej, det blev ingen Lamborghini-körning, inte hårklippning heller. Och inte ens en kepa för 250 kronor. Men en pancake kunde jag inte motstå, som går på 150 kronor med en juice. Man ser många dyra, exklusiva bilar på gatorna. Och in på en sportbar för en svalkande öl. Och en lasagne med en öl går på 512 kronor. Inklusive 20% serviceavgift på 89 kronor. Statlig skatt 28 kronor och lokalskatt på 8 kronor. Men dricks ger jag då inte. Ja, det är irriterande när dessa kostnader tillkommer på priserna i menyn. Ny dag och sista dagen på resan var jag på en utflykt västerut. Absolut! Den här mannen har bott ett tag i Stockholm och lärt sig några svenska ord. Och så är vi framme i Everglades nationalpark. Och i Everglades åker man runt i dessa stora svävare. How are you today, young fella? Welcome to Holiday Park. All right. Everybody okay with their seats? Okay. Someone that is willing to take over the boat if and when something happens to me. Young lady, did you just see this gentleman right here? Everglades är hela 20 200 kvadratkilometer stort, eller 2 miljoner hektar. Everglades Holiday Park is the beautiful Florida Everglades. Och Everglades är tredje största nationalparken i USA efter Death Valley och Yellowstone. Parken har cirka 1 miljon besökare per år. Och Everglades blev nationalpark 1934. But until then, everyone please secure those items and hang on tight.
Parken är en våtmarksträskområde blandat med skog, som är egentligen en flod. I parken finns den amerikanska pantern och krokodiler utöver alligatorer. Här finns 350 arter av fåglar och 300 arter av sötvatten- och saltvattenfiskar. Även 40 arter av däggdjur och 50 arter av reptiler. Här finns även manater som är stora vattenlevande däggdjur som väger mellan 400 till 550 kilo. Indianer har bott i tusentals år i eller runt Everglades. Och vi drar iväg med svävaren som drivs av 2 motorer med propeller. Och det är ett enormt ljud när man drar på. Det känns att öronen spricker. I Everglades finns över 200 000 alligatorer och cirka 3 000 krokodiler. Och några fåglar ser man här och där, men alligatorer ser man sällan. Och så använder vi bryggan igen. Och efter det blir det alligatorshow. Everglades-turen kostar 670 kronor och tar cirka 5 timmar från Miami Beach. Och svävarturen tar cirka 1 timme. Nationalparken är enda ekosystemet i världen där alligator och krokodilen lever sida vid sida.
And you guys are passionate about reptiles and especially alligators.